God kväll kära Spotlight-tittare. Idag har vi ett litet extra avsnitt eftersom att studion kommer att ha semester stängt i 3 veckor snart. Kanske är det så att ni sitter i era sommarstugor och tittar på programmet just nu. Så då får jag passa på att önska er en trevlig semester och en härlig sommar. På agendan idag har vi som vanligt teknisk analys med Tobbe Rosén. Och han kommer att ta en titt på dessa aktier i listan bredvid mig. Vi har bland annat Optifreeze, Optimobile och Orgotech idag. Och jag kommer alldeles strax att skicka över till honom. Men det var lite tunt med nyheter igår när jag skulle välja ut dagens 2 bubblare. Men jag tänkte att eftersom det var ett tag sedan vi pratade om BIB Instruments och efter gårdagens pressmeddelande om att styrelseledamoten Sammy Rulf köpt aktier för 600 000 kronor så tar vi en liten tillbakablick på vad som hänt i det bolaget. Som sagt, igår köpte Sammy Rulf, styrelseledamot i BIB Instrument, aktier för 600 000 kronor och BIB låg som topp 3 bland mest handlade på Spotlight Stock Market. Som ni ser här i grafen så låg aktien på runt 4,50 kronor i början på maj månad, men efter att BIB Instrument gick ut och sa den 20 maj att det hade genomfört en mycket lyckad preklinisk studie med den kommande produkten Endodrill Model X så steg aktien och den har fortsatt stiga sedan dess. Den 25 juni meddelade företaget att det var redo att lansera deras produkt Endodrill Core Needle i Sverige, vilket fick aktien att stiga ytterligare. Produkten är tydligen ett engångsinstrument som används för att bland annat ta prover av tumörer i bröst och prostata. Det var det jag hade att säga om BIB Instrument just nu och jag känner mig istället redo för att skicka över till Tobbe Rosén så att han får säga sitt om aktien plus 11 andra bolag. Över till dig Tobbe. Tack för det Kajsa. Ja, då var det dags för 10 stycken nya Spotlight-aktier. Vi ska börja på Novus Group och gå ner till Penn Concept Group. Och sen har vi 2 intressanta bubblare som vanligt. Vi har kommit en bit in på sommaren. Juli månad brukar ju vara en stark månad. Har varit det historiskt och har varit faktiskt den starkaste månaden i snitt de senaste 10 åren. Däremot så brukar inte juni månad vara lika stark. Det har den däremot varit i år. Och då är frågan om det finns tillräckligt med muskler kvar för att driva kurserna och börserna vidare uppåt. Ikväll så mycket kretsar ju kring det som händer ikväll, nämligen Jeremy Powell kommer och prata lite om vad vi kan förvänta oss när det gäller räntenivåerna framöver då. Och jag tror att det blir det lite högaktigt, alltså att man pratar om att kanske inte sänka eller inte behålla räntan på den här låga nivån, så kan jag tänka mig att det kan tolkas lite negativt. Och det kom ju väldigt starka jobbsiffror i fredags och det ska mycket till kanske för att Fed ska våga vara allt för duvaktig och kanske släppa på tyglarna och låta pengar flöda in på marknaden genom att sänka räntan och annat. Det återstår att se, men det är inte upp till mig att tolka det, utan det kommer vi ju se i graferna så småningom. Om vi då slänger oss över och tittar hur det ser ut i USA och då låter jag S&P 500 representera det innan vi nu går in på de aktier vi ska titta på. Så fick vi ett nytt all time high här uppe och ganska så stretchade korta momentumindikatorer på ovansidan. Sen har vi fått en liten trading range, vi har ett gap här nere, ett ganska tydligt stöd kring 29,50 och strax där under. Men det viktigaste i närtid är hela det här området kring 29.00 tycker jag då. Mitt huvudspår det är att vi kommer att få en rekyl och att den rekylen sen kommer skapa bättre förutsättningar för att vi ska bryta upp över 3000-nivån och ställa in siktet mot i första hand 3100. Det är i alla fall mitt huvudspår. Tittar vi då på hur det ser ut i Sverige så kan vi konstatera att här har vi också fått en liten range med 16.57 på ovansidan och 16.20 här på nedsidan. Och från den här, vi hade ju lite negativa divergenser mot de korta momentumindikatorerna, vi kom upp här vid 1600 och det har nu lett till en rekyl. Och nu blir det intressant att se om den här nivån vid 1620 suger upp säljtrycket, vilket vore positivt då. Och eller om vi behöver ner kanske till 1600-nivån som är den i det här fallet viktigaste nivån. Även här så är mitt huvudspår att vi faktiskt ska vidare upp mot 1700 och kanske så småningom mot 1720 all time high nivån från april 2015. Det återstår som sagt att se. Men nu över till huvudnumret för idag, nämligen de 10 spotlight-aktierna där vi ska börja med Novus Group. Novus Group då. Och
Senast jag tittade på den här aktien, det var den 25 februari. Då satte jag en trea. Den 25 februari så, ska jag sätta på markören bara. Den 25 februari så var vi ju typ här borta någonstans då. Jag satte en trea med ett litet minustecken efter som jag sa då. Och det vi har sett därefter är att kursen har fortsatt inom den rangen som vi hade då vid den tidpunkten, så har vi fortsatt i skvalp omkring. Gjort ett försök här i slutet på april, början på maj, vilket det nu var, att ta ut den nivån, men det misslyckades. Så vi ser att vi fick en väldigt, väldigt tydlig negativ reversal. Det var den, början på maj var det, 3 maj. Och sen har det fortsatt med att skvalpa omkring i den här rangen. Så att jag är fortfarande neutral och sätter en trea även den här gången. Även nu med ett litet minustecken efter. Och sen har vi Opstic här. Samma datum, 25 februari. Då var vi ju här borta. När jag sa så här. Jag är neutral till Opstic här. Och som jag påpekade när vi var, hade fått den här kraftiga uppgången, så är det stor chans att vi ska tillbaks till hemmahamnen efter sådana här paraboliska uppgångar. Och vi har kommit tillbaks nu ner till den zonen, kan vi säga, som vi hade här innan den här uppgången startade. Det som är lite svagt positivt är att vi har fått en del nya, högre, signifikanta lågpunkter. Jag bevakar 3 kronor och den här stigande stödlinjen som angeläget att den håller. Sen har vi ju ett horisontellt motståndsområde som sträcker sig från strax ovanför 4 kronor upp till strax under 5 här. Och vi ser att varje gång kursen sedan början av året har kommit upp till den här nivån, så ser vi att säljarna har tagit över och tryckt ner priset igen då. Och därför så tror jag att när vi väl och om vi tar ut den här nivån, så tror jag att det kan bli bra drag i Opstic här. Men fram till dess att den här nivån inte tas ut, så är det stor risk för att vi får göra ett och annat omtag till. Men det är ju också i den positiva vågskålen, är ju det då att köparna faktiskt kommer tillbaks på allt högre nivåer efter de här nedgångarna eller vändningarna i den här motståndsområdet. Jag sätter en trea på Opstic här också och avvaktar någon form av utbrott där då. Omnicar har vi här. Och förra gången så sa jag att aktien utmanar taket i den här fallande kanalen som jag pratat om tidigare. Och kursen har därefter varit uppe över så som jag hade ritat ändå, men fallit tillbaks ner och punkterat fler och fler stödnivåer. Nu på nedsidan så har vi ett stöd här nere någonstans kring 1,80. Men jag ser inte några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Så ett första tecken på att de kan vara på väg tillbaka, det är om en tidigare pivottopp tas ut och följs av en ny högre lågpunkt. Än så länge så har vi inte sett tillstymmelse till det, utan köparna har gett upp innan vi har kommit upp och utmanat de här tidigare topparna hela vägen ner då. Och så länge det mönstret håller i sig, så är jag svagt negativ. Jag sätter 3 minus på Omnicar. Nästa aktie är Optifreeze, och den satte jag också en 3 på. Jag sa dock när vi var här borta att jag är... Det måste varit... Var det här? Jo, det står så. 25. Jag tycker det borde väl varit svagt positiv där. Jag skrev att jag var något mindre negativ. Jag tyckte det borde sett ganska positivt. Så har jag skrivit i alla fall. Hur som helst, då blev det en ny lägre signifikant topp. Vi tog ut de här, så att det var ju svagt positivt då. Men sen har då topparna varit lägre och lägre och bottnarna lika så. Nu ser vi en tendens till ett avtagande säljtryck här borta. Och det är naturligtvis positivt om vi ser att den här toppen här borta kring 2050 någonstans tas ut tillsammans med primärtrenden. Och sen följs av en ny högre lågpunkt någonstans i den här regionen. Det kommer jag tolka som en positiv pusselbit. Jag är för tillfället neutral till Optifreeze. Och sen har vi Optimobile och här sa jag så. Här sa jag då när vi var... Jag ska se så jag har rätt inställning här. Optimobile sa jag, det var också den 25 februari då. Och då sa jag att, då var vi här borta. Tendens till ett avtagande säljtryck, som vi ser här har vi en tendens till en ny högre lågpunkt och tagit ut lite mindre pivottoppar. Men
aktien har väldigt mycket mer kvar att bevisa. Behöver ju ta ut toppar som också får aktien att ta ut primärtrenden och hålla sig kvar mer än någon enstaka dag. Nu har vi sett att vi har fått ett par nya höger- och lågpunkter upp mot primärtrenden. Vi har testat av primärtrenden ett antal gånger, men vid varje tillfälle så har kursen sen fallit tillbaka ner direkt. Nu ser det ut som att 60 öre här nere är en intressant stödnivå. Punkteras den så är det stor chans för ett tilltagande säljtryck. Kommer köparna tillbaka här och så småningom tar ut den här nivån här uppe då, upp mot ungefär 1,40, även 1,60 har vi ju ett mindre motstånd här uppe då. Men att det sen följs av en ny högre lågpunkt, då kan det absolut vara positivt och skapa förutsättningar för en långsiktig botten. Där är vi inte riktigt ännu. Så jag sätter en trea med ett minustecken efter. Nästa aktie är Orgotech har vi här. Och den satte jag en tvåa på förra gången, att jag var förhållandevis ganska så negativ. Då var vi ju här borta. Det hade inte brutit upp riktigt ännu då. Det gjorde det faktiskt dagen efter. Eller samma dag. Nej, dagen efter. Och här hade vi ett väldigt lågvolatilt läge. Och sen så bröt den upp rejält upp till 4,50. Där tog det stopp. Men ni vet ju att efter sådana här paraboliska uppgångar så inte sällan, eller rättare sagt i de allra flesta fall, så kommer vi tillbaks nästan till ursprunget. Det behöver inte vara lika brant ner, men här har vi då kommit tillbaks ner. Än så länge så suger primärtrenden upp säljtrycket. Och förra gången var jag som sagt negativ till aktien, det är jag inte nu längre. Nu är jag helt neutral. Skulle enkronorsnivån här nere stå pall och suga upp säljtrycket som vi har sett nu sen slutet på april, så är det naturligtvis positivt. Men vi behöver samtidigt se att den här nivån strax ovanför 1,50 tas ut, följs av en ny högre lågpunkt för att vi ska få tecken på ett eller startskottet ska gå för en fortsatt eller på nytt för ett stigande trend. Jag är i alla fall neutral till Orgotech för tillfället. Och sen har vi då Ortoma. Och det var också, nej det var den 28 februari som jag tittade på den, då var vi alltså här borta. Och då sa jag så här, ja vi har sett nya lägre pivottoppar. Skulle få ytterligare en ny lägre pivottopp och 40 kronors nivån punkteras, det var den som jag pratade om här borta. Och får vi en ny lägre pivottopp än den här, sen en ny lägre lågpunkt än 40 kronor, så vore det väldigt negativt. Det vi fick här efter, det var att vi fick en ny något lite lägre lågpunkt, men köparna kom tillbaks på en betydligt högre nivå och sög upp säljtrycket. Tog sen ut den här nivån och tittade vad som händer när vi tar ut den typen av motståndsnivåer som vi hade här. Jo, det blev en rejäl resa uppåt, kortvarig men rejäl. Och så pass brant så att det är återigen då historiskt att vi ska tillbaks till hemmahamnen. Dit ner har vi inte riktigt kommit vid 50 kronor, men den här stigande tidigare stödlinjen nu punkterat, så jag är mer negativ än positiv till Ortoma för tillfället. Jag sätter en 3 minus, och nu är det angeläget att den här nivån som vi ser här nere då vid 46,50 någonstans, att den håller, annars så tror jag att vi ska tillbaka ner till 40 kronor igen och göra ett omtag. Så 3 minus på Ortoma alltså. Sen har vi Panion Animal Health, tror jag den heter, jag är inte säker. Här har vi, jag satte en 2 förra gången. Jag sa att jag är fortsatt svagt negativ till aktien. Vi ser att vi hade fallande toppar, fallande bottnar. Men sen kom vi ner här i mars månad och fick en tendens till en lågpunkt. Som dock än så länge inte har tagit ut de här svansarna som vi ser här borta. Och så länge så inte är fallet, så är risken ganska så stor för att vi ska vidare söderut. Jag sätter fortfarande ett litet minustecken, dock inte lika starkt minus som förra gången. Jag hade ju en 2 förra gången, så jag flyttar upp den och sätter 3, men med ett minustecken efter. Och det vi nu inte vill se, det är ju att den här lågpunkten här borta faktiskt punkteras. Och förra gången så nämnde jag att det var viktigt att 75-öresnivån höll, den som vi såg här borta alltså, den skulle hålla. Det gjorde den inte. Och nu säger jag samma sak, det är viktigt att den här nivån här nere som vi har kring, ska vi bara se vad vi har för nivå där, 49 öre. Jag tycker det är viktigt att den nivån hålls. Och sen har vi då Paran Solar Lightning har vi här. Satt jag en 2 på förra gången. Jag sa att jag ser ännu inga tecken på att köparna på allvar är på väg tillbaka in i aktien.
har försökt att ta ut primärtrenden, men det har misslyckats varje gång hittills och kursen har fortsatt neråt. Nu har vi en stödnivå här nere någonstans kring 1,24 och jag ser ännu inga riktiga tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Så dessutom har vi en negativ volymbalans i aktien som inte gynnar en uppgång. Det var Parans Solar Lighting. Sen har vi då Penn Concept och den har vi här. Och här ser vi, jag satte en trea förra gången med ett litet minustecken. Jag sa att jag var svart negativ. Vi ville inte se att 82 öresnivån punkterades när vi var här borta. Det gjorde den och det har dratt ner aktien nu ner till 40 öre. Jag sa att det var risk för tilltagande säljtryck om den nivån punkterades. Så blev det, den har nu tagit sig ner till 40-årsnivån och ligger där och skvalpar omkring. Jag ser inga tecken på att köparna är på väg tillbaks och jag sätter en tvåa med att jag tror att det troligaste att aktien kommer fortsätta ner. Sen har vi Beowulf Mining. Förra gången jag tittade på den, det var ju här borta då. Och då sa jag att vi har en tendens efter den här paraboliska uppgången så har vi tendens till en symmetrisk triangel. Utbrott från den symmetriska triangeln, om det blir söderut så indikerar det ett nedställ med basen i triangeln. Och det är ju ner hit ungefär, kom ner dit perfekt till den här nivån vid 70 öre. Och bryter vi ut uppåt så är det basen i förlängning som en målkurs då. Sen har vi då fått nya högre bottnar, nya högre pivottoppar mot någonting som börjar likna en stigande trend. Det är väl lite, den är ju inte precis tydlig, men i alla fall vi ser att vi har en riktning uppåt och primärtrenden pekar uppåt, men vi har tufft, mycket mycket tufft motståndsområde mellan 1 och upp till en lite styvt 1 och 10 då. Så det är svårbedömt, men jag är ändå svagt positiv, såvida vi inte ser att de här nivåerna punkteras och säljtrycket tilltar, alltså typ 80 öre då, så är jag positiv och tror på fortsatta uppgångar. Men jag tycker det är lite knepigt, men håll koll på Beowulf Mining. Mycket kan nog hänga på tillstånd och annat som kommer här framöver, om de kommer. Och sen har vi Airwash. Och den här tittade jag på senast den 21 mars och då var vi ju typ här borta någonstans då, ska man säga, där var vi här. Och då sa jag så här att aktien är nu tillbaks till husse efter den här uppgången som vi hade här som var alldeles för brant på för kort tid, så har nu kursen kommit tillbaks till den här nivån där vi har en platå innan den uppgången då. Men det blev, jag sa att då var jag neutral. Viss negativ volymbalans så är då risk för mer nedställ, men och vi har en tendens så är också till en fallande kil. Och utbrott från fallande kilar brukar ju ske norrut. Vi ser nu att vi har haft en lågpunkt här nere. Den lågpunkten ser i alla fall åtminstone ut att vara ett ganska så starkt stöd här kring 11 kronor. Kursen har brutit upp över de kortare och medellånga medelvärdena. Och jag är svagt positiv till Airwash för tillfället. Det jag inte vill se nu är att vi får nya lägre lågpunkter. Det tror jag kommer att trigga ett tilltagande säljtryck. Men det här ser i alla fall hoppfullt ut efter den här stödnivån då. Så jag tror att det kan vara början på en uppgångsfas. Det är lite tidigt att säga det. Och det vi absolut inte vill se, det är det som vi såg här. Att vi får såna här långa impulsuppgångar eller tendens till impulsuppgångar som sen ger vika och kollapsar helt och hållet samma dag eller dagen efter. Det vill vi absolut inte se. Men en lugn, fin uppgång som den här som sen så småningom bryter upp över här utan att sen leda till tilltagande säljtryck. Det tycker jag kommer att vara väldigt intressant och skapa goda förutsättningar för en fortsatt uppgång. Så då ska vi gå över till nästa bubblare då och det är BIB Instruments. Och den har vi här och jag tittade på den här aktien senast den 25 mars och då påtalade jag att vi hade haft en långvarig fallande motståndslinje som nu då höll på att tas ut. Den hade ju för sig passerat nivån. Men som jag sa, om vi nu får en ny högre lågpunkt än den som vi hade här nere vid 3,50 i samband med nästa rekyl, så har vi en väldigt intressant situation där vi förmodligen får en så kallad 1-2-3-vändning. Förra gången jag tittade på den här så höjde jag den från en 2 till 3 minus. Jag var neutral till svagt negativ.
Men nu har då aktien tagit sig iväg upp över den här motståndsnivån som vi hade här strax under 7 kronor och testat av 5,50 5,40 någonstans då och dragit iväg uppåt ordentligt upp till den här nivån kring 12 kronor som vi ser testades av här i början av förra året 2018 då. Och det här är ju jätteintressant eftersom det är positiv volymbalans och det har dessutom varit en rapport om insynsaffärer i måndags. Styrelseledamot som handlade aktier för 600 000, totalt 60 000 aktier då. Och det här är ju riktigt intressant. Dock så ska vi komma ihåg att nu är det lite överköpt. Vi ser att de momentumindikatorerna noteras ganska högt. Det är till och med det är väldigt, väldigt högt, hög volla, 90% mellan Bollingerbanden, det är väldigt högt. Och aktien har stigit med 180% här ungefär då. Så det är stor risk för en rekyl. Men om den rekylen sugs upp innan aktien etablerar sig under den här nivån vid 8 kronor så är det goda förutsättningar för att vi ska få en fortsatt uppgång. Så jag tycker den här aktien ser riktigt, riktigt spännande ut. Och med det så skickar jag ljudbild över till dig i Stockholm igen, Kajsa. Ha det svar. Tack för det, Tobbe. Andra bubblaren för dagen är Airwash. Och som man hör på namnet säljer de system för tvätt av flygplan. Under den senaste tiden har företaget ägnat sig att teckna agentavtal med olika länder. Och i juni månad meddelade de att de hade tecknat ett avtal för Kuwait. Sen igen, senare i månaden, så berättade de att de hade tecknat ett agentavtal för Pakistan. Vilket enligt vd Niklas Adler gav dem möjlighet att komma in på en ny geografisk marknad. Och i slutet på förra månaden fick vi reda på att det hade tecknat ytterligare ett avtal, nämligen för tre länder i Mellanöstern, Dubai, Saudiarabien och Oman. Men största nyheten kom ju ändå i förrgår då Airwash berättade att det hade tecknat ett avtal för hela den afrikanska kontinenten. Företaget heter Progress Globe och avtalet gäller i 2 år och innebär affärer om minst 1,5 miljoner dollar per år under kontraktsperioden. Spännande nyheter för Airwash alltså. Ja, men då får jag än en gång passa på att önska er en trevlig sommar och så är Spotlight-analysen tillbaka igen nästa onsdag för ett sista avsnitt innan vi går på semester i studien. Och just det, glöm inte att klicka tumme upp. Ha det bra!